Ellak? Jag undrar just var han är någonstans. Ja. Titta, kommer han ju. Ja, jävlar. Har du varit? Vi har varit i strid. Även vi kungar behöver tillfredsställa oss ibland. Ja, men det är okej för vi också får göra det ibland. Ja, visst. Det är bra det. Ska vi fortsätta vår vandring? Ja. Vi måste in i skogen. Ja. Jag går och letar efter Naloys slott. Gör du det? Jag gör det, vi fortsätter lite mer. Vad trevligt! Ja, trevligt. Ja, väldigt generös gammal tant. Ska vi följa med dig in här? Och hänger av hatten här ute. Ja, mycket. Får jag lämna svärdet här? Ja, de var väldigt goda. De var väldigt goda. Ja, de var utsökta. Ursäkta? Vilken katt och bäver! Kan du skriva ner receptet på en lapp till mig? Det var väldigt snällt. Jag kan säga det till också! Vilken katt och bäver! Bäver ett häst! Det kan få in i plats! Okej. Jag hörde någonting. Var ska vi gå? Var ska vi gå? Varsågod. Vi kan gå... Var ska vi gå då? Vad skulle vi nu? Ja, vad skulle vi Sa nästan? inte du att du har hittat något? Jo, jag hittade älgskit. Väldigt Ska vi gå och användbart. kolla på det? Nej, det luktar för jävligt, ska du veta. Hej, jag är döden. Jag har länge stått vid din sida. Jag märkte att det började bli lite irriterande att det står ett hot. Jag har kommit för att hämta dig. Jag kyss mig i arslet. Ja, var ska vi nu gå? Ja, Där. okej. Hallå, Alltså, jag behöver inte om det. Alltså. men jag har kommit för att hämta dig. Så. Hej, vad skit. Ja, men det. Vi sätter upp pinnen här lite. Jag kan inte på mössan istället för den är inte smart. Haha, ingen kan döda döden för döden är redan död! Vi måste döda den uska för den bågskytten. Jag tar slut på pillarna nu. Han Ja. skjuter inte längre. Okej. Jag går och tar honom.